här är bloggen. Jag vet inte vad som hänt med min cam, men den hackar väldigt mycket, så ni får ursäkta det i detta inlägget om den kommer göra det i detta. Mm. Vi har fått en fråga att prata djupare om tjejernas pubertet, och där hade ni hackningen. Va? Ja. Ja, vi skulle prata om tjejernas pubertet där. Ja, vi har gjort inlägg innan om tjejer och killas, och sen gjorde vi en enskild om killar, och det ska ju inte vara någon skillnad, så att det blir en för tjejerna också. Ja, och det som börjar hända när tjejer kommer i pubertiteten eller vad det heter. Ja, det är väl, man kan börja svettas väldigt mycket under armarna. Hårväxt under armarna, ben, mellan benen. Ja, man kan få flytningar också. Vilket kan vara jobbigt. Ja, det när kan... man aldrig fått det innan och helt plötsligt börjar rinna i trosa liksom. Ja, det kan lukta äckligt, se konstigt kanske. Och vissa har ju mer och vissa har ju mindre. Så det kan ju både vara en för- och nackdel. Alltså det kan ju vara ett stort problem om man kanske har mer. Ja. Men det finns, men det är normalt, säkert hjälp. Ja, och ta ett trosskydd eller binda så. Så löser det sig. Mm. Ja, det som jag kan hända med tjejer är att vi kan få några jävla humörsvängningar. Vi kan bli riktiga jävla bitchar. Mm, vi kan reagera på små saker som inte ens har någon betydelse att bli arg för. Men den veckan är ju ändå vår, så att... Ja, och föräldrarna, alltså den veckan man är med så tycker man föräldrarna är blä, för de fattar ingenting, de är dumma i huvudet. Och man är liksom i sin egen lilla vardag och man liksom har alla, allting känns som att det går emot en liksom. Mm. Och sen så kan man ju problem med menssmärtorna. Mm. Det finns jättemånga som har jättemycket problem med att få stanna hemma på skolan. Ja. Och man kan få jätteont i magen av det. Och huvudvärk och så. Och brösten kan ömma och allting. Men det finns faktiskt hjälp hos barnmorskan eller den, alltså den som finns på skolan. Som man kan gå till, heter den, den heter barnmorskan, heter skolläkaren, skola någonting. Ja. De finns faktiskt tabletter för mensvärk och sånt nu, så gå dit. Och man kan även ta Alvedon faktiskt. Så om inte det hjälper kan man ju gå till ungdomsmottagningen eller skolan. Ja, det finns i alla fall. Oj, det finns hjälp för det. Men ibland så kan man ha sådana extrema smärtor så att man verkligen inte kan gå till skolan. Och då får man vara hemma. Ja. Och vi tjejer faktiskt en anledning till det. Ja. Och sen kan det vara lite pinsamt mens och sånt. När man brukar få det mellan, vad var det vi sa nu? 12, 13, 14. Ja. Man kan få det på senare och tidigare. Jag är glad om ni får det senare. Ja, när man väl har fått det så längtar man till att man inte hade det. Ungefär. Och vad fan ska jag säga? Ja, det kan vara pinsamt om man ska duscha eller bada och gympa och sånt. Men ni kommer in i det här skit och det där. Så. Ja, för då får alla det. Då blir det en sån här vanlig sak. Så alla liksom bara, men jajamän, okej, det är väl din vecka liksom. Ja. Så att alla kommer man in i det, så det är ju inte onormalt. Början kanske, det kan vara pinsamt. Om just du är den första i klassen som får mens. Och du bara, men jag kan inte vara på barnet. Och alla bara, varför det är mens? Ja, och då är det bara, ja, jag har blivit kvinna. Vad har du blivit, man eller? Något. Så det är lite olika från personer till personer hur man tar det. Och det finns ju olika grejer man kan ta. Man kan använda tamponger om man vill, eller man kan ha binda eller trosskydd. Mm. Så att det finns ju olika saker. Man behöver inte alltid börja med tampong heller, för att man kanske tycker det är obehagligt. Men det finns lite allt möjligt. Och så kanske man tycker det är pinsamt, för man vet inte när man ska raka armhålorna eller när man ska raka ben eller raka man sig mellan benen. Ja. För alla börjar ju stort sett olika. Tyvärr har ju samhället blivit väldigt tidigt nu, så nu rakar väl de flesta sig överallt ungefär. Ja, nästan i princip. Och då har ju nästan blivit så nu att tjejer ska ju vara rakade överallt för att killarna ska gilla det liksom och sådär. Ja. Men man behöver ju inte, för man kan vara in i Harry Bush. Ja, det har ju du i alla fall. Nej, det ska jag vara. Nej, men och sen är det så också, alltså, vi kommer in på det här att barn ska vara barn. Vi har pratat mycket om det, alltså barn ska ju få vara barn, får man det tidigt. Då behöver man inte ha den här pressen på sig att man måste raka sig överallt. Nej. Men jag menar, ta den tid du behöver, vill du göra det så gör det. Det finns många där ute som kanske inte vill göra det. Mm. Och många vill göra det, så att det är hur du själv känner. Men sen är det den här jävla ungdomspressen med att man måste passa in. Och så ja. Det kan vara pinsamt, det är ju jag. Tycker det var pinsamt i duschrummet så när man skulle gå in och blotta sig helt naken med en massa tjejer. Det är ju sin egen kropp liksom, och man vill ju inte köra. Man väntade den kanske lite längre till de andra hade duschat klart. Eller så sa man, jag duschar hemma liksom. Ja, för man vill inte visa sig. Man har ju sin kropp för sig själv. Man vill inte visa den överallt. Och sen tror jag det är mycket nu i ungdomens läge att man inte vill ha massa rykten. Mm. För ser du inte likadan ut som alla andra, ja, då får du den liksom piken på dig att nej, men hon såg ut så. Ja, men whatever. Alla är vi olika, så att tyvärr är det så. Det spelar ingen roll. Och sen är det faktiskt också, tjejer kan faktiskt få finna också. Mm. Det kan de faktiskt. Få.
Ja, alltså finnar, det kan man ju få både som tjej och kille. Och det kan vara jättejobbigt. Ja, fan. Antingen så kan man ju trycka den, vilket inte är det bästa alternativet. För det finns ju finnmedel och så här. Men det kan vara jobbigt och man kan bli utsatt för mobbning för det också. Men whatever, det händer alla. Ja, jag klämde en finna och jag fick ett ärr och då har jag med mig resten av livet. Och jag har en finna rakt pannan som inte syns nu som tur är och det är jätteirriterande. Mm. Men så man kan störa sig på många saker liksom. Ja. Jag vet inte riktigt när puberteten egentligen tar slut. För den är ju så pass olika för olika. Mm. Man utvecklas ju hela tiden i kroppen. Så. Åldras. Ja. Och sen för, alltså jag nu vet detta tjejernas puberteten, men killarnas, det är ju liksom, alltså rösten hörs ju mycket där. När det, går liksom det är väl brösten som syns på tjejer. Ja. Alltså de utvecklas ju hela tiden så att det blir ju liksom, ja. Alltså vi syns ju mer än vad killarna gör när de kommer i målbrottet förutom rösten. Ja, men sen också puberteten, det kan ju både bli viktminskning och viktökning. För under mensen så svullar ju oftast magen upp och brösten blir jätteömma. Och man kan ju gå upp i vikten under den tiden. Ja, absolut. Det finns, man kan känna sig klumpig och så här. Ja, och man kan irritera sig och man blir bara arg och man tycker livet är piss. Men så är det. Alltså vi tjejer, vi har ju hur många. Men sen en vecka efter så är det liksom borta. Då är livet på dans igen. Back to life. Ja, och sen är det väl olika också hur man har, eller hur länge man har mensen, tror jag. Ja. Så det varierar. Jag är ju liksom 10 dagar, så det är extremt. Mm. Jag har ju inte så ofta som du har. Mm. Men det är också, från, jag har ju fått det från min mamma och min mormor liksom. Mm. Men sen är det ju så också att, alltså samhället blir det här med underkläder. När man ska börja använda BH, när man ska börja använda från trosor till hotpants till stringtrosor. Till liksom något band. Alltså det är så stort ideal nu i samhället. Ja. Att tänka på detta. För jag tror alla börjar med trosor. Men sen går man jävligt snabbt över. Ja, det gör man ju. Alla jag tycker mer om alltså, spetstrosor. Och så här än att gå med en string som går rakt in i röven. Liksom. Och jag tycker ju mer om stringtrosor. Att alltså, inte sådana här riktiga sådana här streck. Alltså här överallt. Utan normala stringtrosor tycker jag ju mer om. Det är en vanlig sak för mig. För jag är till och med den jag har mens. För jag klarar inte av trosor längre. Nej. Och det bästa. Alltså man känner sig mer bekväm med att ha trosor när man har mens. För att det är liksom. Det brukar bara vara så. Men sen trosor, alltså folk som använder trosor också, det är liksom, det finns fina trosor också. I samhället så har utvecklat dem ju mer och mer så man, ska knappa skillnaden på dem. Men nej, det faktiskt. Är sant. Alltså det är. Så, man ska vara som man är. Ja. Man ska ha det man alltså, tycker det är fint själv. Och sen, man trivs i. Ja, och sen måste jag ju också tillägga till er tjejer och allt. Alltså när ni är små, det kvittar vilken ålder ni är, för det är Lea fjortsaktigt ändå. Det är just det här att ha stringtrosorna uppe till pattarna. Ni drar upp stringen ovanför byxorna jättelångt. Alltså det är så fjortisaktigt. Alltså det är så fult. Jag är ändå 24 och när vi går ut så ser man liksom tjejer som har tajta jeans eller kjol eller kvittar vad de har högklackade skor. Och trosorna ända upp till brösten. Bara för att visa dem. Och för att försöka få uppmärksamhet. Men killar tycker inte om det. De blir inte mer attraherade. Nej, de tycker det är så fjortisaktigt. Det är liksom så fult. Eller typ, ja men hon ville ha det liksom. Ja. Henne kan man knulla för liksom sådär. Hon är så jävla rättfångad. Eller det här urringade tjejer går man i. Att man ska visa brösten för att få uppmärksamhet också. Bara för att de tror att killar, ja de tänder så jävla mycket på stora bröst. Men alla killar gör faktiskt inte det. Nej, det är. Alltså oftast, tyvärr är det så att när man är i den åldern, alltså tonårsåldern, så upp till 15-16 kanske. Då tycker killar, ah bröst liksom, ja min bröst, eller min flickvän har stor bröst, bla bla bla, liksom skitkaxig. Kommer man upp till vår ålder, då ändrar sig killarna då bara, vad fan ska man se så stora klappar till? Liksom. Och liksom, nej jag vill ha de här små, fasta, fina liksom. Så killar ändrar sitt beteende på vägen upp liksom till honom. De tycker det är jättekul att mobba tjejer för bröst och det ena och det andra, men liksom. Kommer den kommentaren och står och pilar dig själv liksom. Ja. Nej, så får man inte göra. Nej. Alla ser vi som sagt olika ut. Men skulle någon kommentera dig så kan du säga att jag har blivit en kvinna. Och fan har du själv mellan benen liksom. Mm. Så är det liksom över. Då skrattar man ju bara åt det. Ja. Men har ni några mer kommentarer om tjejernas puberitet så skriv istället frågan. För det är lättare. Mm. Då kan vi utveckla svaret mycket bättre. Då vet vi vad vi ska gå på. Eller om ni har något ämne till imorgon så får ni jättegärna kommentera det här. Och var inte rädda för det. Ja, nu är klockan bara 1 och vi ska upp om några timmar igen. Ja, så ni kan ju vilja upp batterierna till imorgon. Så får ni kommentera så mycket ni vill. Ha det gött. Hej då. Hej.